Counter-Strike är ett så jävla gammalt spel. Om man inte ens räknar med 1.6 som kom från 90-talet, så har Go, bara Go, har funnits ute sedan 2012. Och det är 7 år. Sen dess har ju spelet också blivit free-to-play. Så det är lite intressant att se, hur är det för nya spelare som kommer in i Counter-Strike liksom nu? Hur är Counter-Strike 2019? Och för att ta reda på det så måste vi... Jajamän, vi är ranket. Så detta skulle vara mitt första game. Om jag var helt ny till CS, jag bara, undrar du att spela CS? Det här skulle vara min experience. Nu får vi se. Wow. Mitt första game. Det där var... Ja, det var speciellt. Hey! Okej, okay. Ska vi köra lite... Lite ovanliga banor, om man säger så. Okej, han har inte alls cheats. Han har för fan VH. Fan vad ful. Vad fan. Och vi förlorar ändå! Så vad fan? Hey! What's up GG, we beat. Okej! Kolla VH-t. Alla fuskar. Alla fuskar. Det är typ 3 folk med fusk i det andra laget. All right, back to the Fusion Group Delta. Jag ser vilka av de här fan. Åh, Mirran. Trevligt. Woohoo, carriage raid. Easy. Ja. Och där fick vi första competitive matchen confirmed. Det blir Inferno. Take this. Me. Jag fick komma till dig, Valuna, men jag вообще настроен. Take it. Это же у меня тут
aparte, aparte. Еще более мне еще не хочу. Ой, гранаты. Никогда не убивали. О, наконец-то.